är en riktigt enkel och väldigt god kallsås som vi använder till mycket. Vi tycker man kan ha den till nästan allt faktiskt. Vi behöver 2 dl matyoghurt, 150 gram fetaost, rivet skal av en halv citron, en matsked citronsaft, salt och peppar. Mosa fetaosten med en gaffel och rör ner yoghurten efterhand så att det blir en slät sås. Blanda ner citronskal och citronsaft. Smaka av med salt och peppar.